Välkomna allihopa till en ny episod av MyPlayer. Innan vi startar videon så tänkte jag visa er här att vi är i september månad i kalendern. Vi har några matcher framför oss och sen så ser oktober ut så här. Så vi kör igång! Det var någon som frågade mig i förra episoden, hur får man den där bilden där? Alltså den här bilden här. Och jag kan bara säga att jag gjorde ingenting utan den kom av sig själv, så jag vet inte varför det inte funkar för dig. Ja, då är vi tillbaka med MyPlayer. Vi är alltså IFK Göteborg, vi ska spela mot Djurgårdens IF. Det är allsvenskan den här gången, så nu har jag koll på det i alla fall. Och tabellen ser vi här. Okej, okay, IFK Göteborg och Djurgården är, har 2 poäng skillnad. Så förhoppningsvis om vi slår dem så kan vi gå före dem, eller gå om dem i allsvenskan. Där har vi honom, Christian, nästan samma precis som jag idag. Vi ser. Nej, stor huvud. Ja, det är väldigt där med sitt stora feta huvud. Tänk om han, Boman, kollar på mina episoder. Eller om han får veta om vad jag säger om honom i mina videos. Han kommer döda mig. Kom igen, skicka till mig albagen så nickar jag ner den. Jag ska visa er hur, se hur man gör. Nej, jag failar stenhårt. Kom igen nu, IFK här. Och så lägger vi den där. Och så skjuter du, synd. Vår första chans. Alltså jag såg Isaksson där i målet. Är det den riktiga Isaksson? Han Andreas Isaksson. Riktiga Isaksson. Finns det en falsk? Se här, om jag använder min löpstarkhet. Och så skickar jag in den. Åh! Vi ser vad så nära på att peta in den. Vi gör så. Bra, och så skjut Salomonsson. Vad väntar du på? Okej. Ja. Det blev ett avslut, men det var inte det bästa jag har sett. Bra, skjut Riks. Åh, 1-0. Det är 1-0. Jag tror den var offside. Det är Salomonsson, bra spelat där. Jag var helt, inte med i anfallet riktigt. Mycket bra IFK Göteborg, vi tar ledningen mot Djurgården. Ska vi se här. Va? Den bollen kan ju inte ha varit till mig. Vad var det för boll? Riktigt märklig boll. En gång till. Vänsterskott nu då. Ja men nej. Om vi hade i alla fall 2 stjärnor hade jag kunnat göra någonting. Men det där ser inte bra ut. Oh my god, jag tryckte fel. Jag ville skottfinta och skjuta en driven pass. Och så tryckte jag. Vad tryckte jag? Ja, jag tror jag skickade driven pass ut eller något. Glömde skottfinta typ. All right boys, är ni redo? För min superfrispark. Ooh, jag nådde någon i alla fall. Ja, där slutar matchen. 1-0 av enda målet av Salomonsson. Det var inte så mycket som hände för mig. Inga assist, inga mål, men ja, jag vänder där och ska operera en del chanser. Nästa match är alltså en Europa League-match. Vi ska möta Zenit. Zenit kommer alltså till Göteborg för att spela mot IFK Göteborg. Nu måste vi höja vårt spel. Vi vill spela bra i Europa League. Nej, boys. Åh, nej. Zenit ska inte göra mål redan. Försvara den. Oh, han skjuter långskott. Det var farligt. Redan. Första anfallet av Zenit är farligt skott som seglar lite utanför målet. Ja men kom igen, vi spelar ju som krattor. Eller nej, krattor spelar bättre just nu. Passa, tryck på X. Ja, lägg in det. Fy vad dålig touch Hussein. Oh my days, krattor. Här kommer av Zenit. Och jag måste gäspa. Oh my days, de är väldigt farliga Zenit. 2 chanser har de redan haft. 15 minuter, alla matchminuter har gått redan. Vad har vi gjort? Vi kan inte ens hålla bollen i. Oh, come on, han är så tjock, han står i vägen för mig. Bra, och så kör jag den sådär. Skjut, gör något, skjut. Men vad gör ni? Vi är inte Barcelona, vi kan inte spela in den. Alltså det är riktigt märkligt att se hur dåligt vi spelar. Egentligen, vi har inte ens varit bra, alltså jättebra i allsvenskan heller, så det är inte alls jättemärkligt. Hussein! Ja! Christians höger! Det där ska vara mål! Det där ska vara mål! Min första riktiga, alltså bra chans. Och så, vad är det för fattig? Jag skulle finessa. Och när jag finessar så säger jag, nej jag borde inte ha finessat. Alltså, kommer vi sen. Visa din acceleration. Och så skjut. På mål. Jag ska inte klaga. Jag sköt samma sak egentligen.
Nej, det är farligt. Senigt alltså, de är riktigt farliga. Oh my days. Det här är tufft, men det är fortfarande 0-0, så vi ska vara väldigt tacksamma över det. Kom igen då. Och så till mig, en lång boll. Mycket bra, mycket bra. Det tar 1500 år för att min spelare ska brösta ner den och kontrollera den. Amen. Ska jag göra allting? Vad är det här? Vad är det för? Vad har jag för mina spelare? Kör vi. Ska jag inte passa någon? Ska jag bryta mig in? Och så går vi här och så skjuter vi! Där borde jag kanske passa. Han var ju helt fri. Jag vill ändå ta allting själv. För jag gör ju allting. Jag blir så arg. Det är inte bra när man låter ilska ta över ditt spel. Kör vi. Vem passar han? Gå fram mannen, gå fram! Du behöver inte göra så där. Matchen slutar alltså då 0-0. Härifrån kommer jag med 7,3 i matchbetyg. Det var synd där att jag missade mitt läge när jag var en mot en mot målvakten. Riktigt irriterande. Ja, då ska vi alltså möta Falkenberg i den här sista matchen för den här episoden. Varsågod. Amazon. Han skjuter! Han kunde ha lagt den till mig också, men han valde att skjuta. Val har fortfarande bollen till Araba. Han är för stark, men det är bra, vi försvarar bort den. Men de har fortfarande boll. Se, jag får hjälpa här lite, för de gör ju ingenting annars. Aj. Han lägger in den. Det där är väldigt farligt, det kan vara mål! Ja, och det är det. Eftersom vi har Krattor som försvarare. Och en korv som målvakt. Alltså, vad gör ni? Kolla han nummer 30. Men vad gör du? Gå på den. Rensa. Nej, det här var ingen rolig episod för Christian. Men matchen är inte över. Får hålla oss positiva. Försök jag. Gör något nu. Alltså, det går inte. Vi har ju Krattor som spelare. Men du är så efterbliven. Varför passar du inte tidigare? Jag trycker ju till dig. Snälla, bara lägg det. Men djupledsboll. Nej, men ni är så konstiga. Alltså, jag pallar inte mer. Jag blir arg. Jag är så sugen på att ta ett kort alltså. Så sugen. På att kötta någon spelare här som irriterat mig. Helst en av mina medspelare. Kom igen. Kom igen nu, Christian. Kom igen. Oh my days, varför går ingenting in? Vad gör Zlatan i mål? Jag ska chilla här på topp tills jag får boll. Eller tills vårt lag får bollen. Ja, där kommer en sån pass igen. Varför gör du inte en hög djupledsboll? Så att den kan gå igenom allting. Jag kan springa på den. Måste jag hitta min motivation igen. Spring! Varför är det där är inte mitt fel. Det där är inte mitt fel. Det där är spelet. De valde att min gubbe skulle göra så hård. Kör vi. 90 minuten, lägg den till mig. Ja, snälla. Jag kommer ragequitta där, jag pallar inte mer. 7,4 härifrån. Vilken seg episod. Jag blir bara irriterad. Låt oss se hur allsvenska ser ut innan vi avslutar. Efter 9 spelade matcher så ligger vi på fjärde plats med 15 poäng. Det är inte jättedåligt, men jag tycker vi kunde ha spelat mycket bättre. Så att vi kunde i alla fall ligga topp 3. Men AIK har inga förluster, 25 poäng, de leder överlägset. Här har vi Europa League grupp E. Så ligger IFK Göteborg på en tredje plats. Vi har två matcher spelare som är som spelades lika då. Så vi har bara 2 poäng. Zenit leder gruppen då efter en vinst och en spelad lika. Så det är inte över än, det finns mycket tid kvar i Europa League. Det var allt för den här episoden, jag hoppas ni ändå tyckte om det. Även om jag var irriterad och lite smågalen idag. Förhoppningsvis blir det bättre till nästa episod. Och ja, om ni vill följa mig på mina sociala medier så ligger de den sidan. Och sen om ni klickar här uppe på det i-et så kommer det ta er till den förra episoden om ni vill se den. Så klicka där så kommer ni kunna se den förra episoden. Så hoppas jag att ni har det bra och så syns vi i nästa video. Arigatou allihopa.